Tjena, tjena, välkommen och välkommen till en helt ny Farming Simulator-video här på min kanal! Jag fick väldigt mycket kommentarer i förra videon, såklart det får jag ju alltid. Ni är väldigt, väldigt duktiga på att kommentera, men det var just några specifika kommentarer som stack ut där folk sa att kycklingarna behöver vatten också. Vilket är ganska obvious. Det är ganska logiskt. Jag förstår inte varför jag inte riktigt tänkte på det här, så jag tänkte att vi skulle lösa det idag. Jag har lite halvbråttom. Jag har typ 20 minuter på mig att spela in den här videon. Så jag tycker att vi drar igång med en gång. Skulle vi kunna ge den här videon typ 200, 300, 400 likes kanske? Skulle vi kunna ordna det? Då skulle jag bli glad. Nu kör vi! Jag tittar lite och den här står att den ska kunna transportera vätskor, men det står inte att den kan pumpa upp vätskor. Men jag tänker att vi ger ett försök ändå. På något sätt kanske. Eller måste man fylla på den här på något sätt? Jag vet inte hur man ger kycklingarna vatten. Den här känns väldigt fel. Jag kunde ha googlat det först. Det är inte slurry tank. Det är det inte. För det är det man gödslar med. Vi ska inte ge kycklingarna just. Jag tror att det här är det man gödslar med. I och med att den stinkande pissdroppe där. Men jag vet inte exakt vad det är man ska ha för att ge. Är det här kanske? Nej, det där vet jag inte ens vad det är för någonting. Also, chaser beans are trailers. Own screw. Okej. Fattar ingenting. Men det blir säkert jättebra. Men vad är det man ska ha för att ge kycklingarna vatten? Hooklift trailers. Jag har ingen hooklift trailer. Trailer with 3-point hitch for tractor without one. Det är jättemånga som har skrivit att de tycker att jag ska skaffa en lastbil med en hooklift för att det är typ smidigare. Men jag har inte de pengarna just nu. Jag kommer inte ta ett lån. Nu ska vi sluta pilla där inne, utan vi ska faktiskt börja fixa våra åkermarker. För att ni var så duktiga på att svara på min fråga som jag hade i förra videon. I förra videon frågade jag er om det är så att man måste plantera om canolan, och ni var ganska snabbt på att hjälpa mig med den frågan. Det var väldigt många som hjälpte mig. Det var ingen som var särskilt dryg heller när ni svarade på den frågan om man måste plantera om canolan, utan ni var ganska så här straightforward att bara ja, bra att du fråga. Du måste plantera om dem. Ja, men då gör vi det. För att det är så det är. Oj, oj, nu kör jag som en idiot här. Nu var det länge sedan jag var inne på det här spelet. Okej, okay, vi tar med den där. Jag kanske behöver den. Vi sätter dit vikten ändå. Jag vet inte vad det fyller för funktion att ha en vikt. Det är väl klart i och för sig att den blir framtungare, vilket gör att den kan inte haka på den här fram på den här, eller? Den där då? Det är ingen skillnad på dem, men är det från det här hållet? Eller är det från andra hållet? Då lär det vara från andra hållet. Ah, shit the same, vi kör. För som sagt, jag har ganska bråttom och förlåt om den här videon framstår väldigt stressig, men jag vill väldigt gärna få ut en video till er. Vill jag. För annars blir ni väl ledsna, och det blir jag också. För då får inte ni se någon video, och jag vet att ni vill se en video. Nu kör vi. Och sen så var det även folk som kommenterade att varför kör du aldrig själv? Varför låter du bara dina nissar göra allt jobb? Det är för att jag finner det inte så roande att sitta och köra de här. Vänta, plantera en canola nu. Ja, bra. Jag finner det inte så roande att sitta och köra de här maskinerna. Jag vet, det är lite av delen av spelet, men ja. Jag måste köpa mer seed bags. Så vi tar min lilla fina maskin här. Big bags och seed big bag. Vi köper två stycken. Nej, men ja. Jag vet att det är en del av spelet. Att sitta och köra de där maskinerna. Men har man sina små nissar som gör det tråkiga jobbet åt en, då behöver man inte göra det. Just saying. I alla fall inte vad jag har märkt. Jag behöver i alla fall inte göra det. Vi åker och hämtar de här big bagsen. Jag ska skaffa en trailer som jag kan köra de här på också. Jag har inte riktigt hittat vilken det är. Jag tror den här Bale-trailern gick att göra det på. Tror jag. Inte den som jag har, utan en annan. Då ska vi se. Detta har jag. Fyra stycken. What? Varför köpte jag fler då?
Ja, det kan nog bara jag besvara. Oj, oj. Det här var snyggt. Så. Sen var ni jättesnälla och besvarade hur jag reparerar mina lastbilar och sånt. Mina traktorer och sånt. Och tydligen så är det inte så att de ska repareras, utan de är skitiga. De måste tvättas. Jojomensan. Nu ska vi tillbaka med den här så att den lilla nissen som kör åkermarken inte får slut på grödor. Vad även folk som kommenterade att de tyckte att jag ska köpa en till åkermark. Jag har inte råd med det. Och jag har knappt så att jag håller koll på den jag har. Så det kommer inte jag göra. Nu ska vi se, nu kör vi ner den här. Jag ska titta vad det kostar med en sån trailer som jag såg på YouTube att någon använde. Där. Och sen så var det low loaders, belt system, cotton headers. Satan, det är så mycket grejer här som jag inte har någon aning om vad det är för någonting. Jag tror jag måste läsa på lite. Animals, forestry. Undrar om den här kanske. Ja, det var ju ganska logiskt. Och jag antar att den här kan fylla på också. Ja, den har ju en kran där bak. Ah, ja, då fick jag svar på den frågan. Varför gick jag inte bara in på animals direkt? Det är ganska logiskt. Men vi skulle titta efter ett släp att köra de där på. Om jag kunde ha mina... Är du inne på trailers? Nej. Det var det inte. Känns som att vi spenderar ganska mycket tid utav den här videon i affären. Bailing technology kanske? Jag undrar om det var de här han babblade om. Det var någon som hade en sån här rem. A bail train uses transport a bail collector easier. Easiest the collection of bales. Ja, vi kikar på det sen. Jag behöver inte göra det nu. Men jag ska ta min andra traktor och sen ska vi hämta vatten till kycklingarna. För nu hittade jag ju faktiskt hur man gjorde. Eller vad man skulle använda i alla fall. För nu har vi en sida där i alla fall. Håller stumt ut framför lastbilen. Smart drag offroad. Det är ju trots allt en traktor, vet du. Då lär jag kunna typ fylla den i den här lilla sjön som vi har här. Eller sjö och sjö, damm. Jag vet inte vad jag ska kalla det där. Kör vi en. Tank is empty. Ja, vi måste fylla på den då. Tråkigt att jag inte kan fixa så att han fyller på den själv. För den är väldigt lite utrymme i den där jag använder. Det är ju ingen cider, det är en cultivator. Och ja, jag använder engelska ord för jag vet inte vad de heter på svenska. Jag kör ner skiten i vattnet nu, eller? Ja, vänta. Jag fick fram någonting nytt. Vilka? Där. Refill water trailer. Okej, nu fyller vi upp den här. Och då lär vi kunna ge vatten till våra älskade små hunds. Till Rudolf, Roland och Ralf och Rolle och... Till alla de små liven. Så va. Kommer tumma hela den här sjön. Den kommer vara tom. Den där båten kommer stå på grund. Tungt det gick. Jag kommer köpa en ny traktor sen. Kommer jag göra. Men jag har inte råd med den nu. Jag har fortfarande väldigt knapert med pengar. För att jag håller på att bygga upp min gård. Jag håller på att investera. Jag håller på att fixa så att vi ska få lite bättre inkomst. Inom sin omtid. Exakt. Vart är det till samma ställe man åker och fyller på med vatten, eller? Är det här också? Vad mörkt de har i mina stackars små hunds. Nej. Vart är det man fyller på vatten till de här då? Det var någon som skrev att de behöver vatten också, men vart fyller man på det?
Bra fråga du. Jag vill ju få det till att det skulle vara där. Eller måste jag typ köpa någon liten hink eller någonting och gå och fylla på eller? Förstår inte riktigt. Det här går bra. Bästa drivern i världen. Här kan jag inte fylla på. Vi har fett med vatten nu i alla fall, men jag kan inte göra någonting med det. Vi ska fylla på den där bara. Han som bara står här och sniffar lim. Oj, vi har... Vi måste ut med den där också. Ta bort ogräset. Nu ska vi se, nu ser jag inte jag någonting för jag har inte startat lamporna. Bra idé. Här, fyll, refill. With the canola. The canola. Jag vet att det heter canola, men det var någon som påpekade att jag sa conola i förra videon. Och tänker inte jag sluta säga det bara för det, bara för att jag är fett dryg. Tänker säga canola om jag, eller conola eller krallbaltesarg från Gotland. Jag kan säga vad jag vill. Just saying. Åker han snett här? Nu vet jag inte om han kommer. Jag ska i alla fall gå in och sova med min gubbe. Och sen får vi försöka lista ut när det har blivit ljust. För nu är det väldigt mörkt. Så vi tar en nap här på 8 timmar. Lär ju räcka. Lär i alla fall bli lite ljust. Lär ju bli morgon i alla fall. Här. Sover vi lite till. Jag är så här riktigt slappbonde, vet du. Jag jobbar bara en you're not tired. Jag får inte sova, okej. Ja, det är lite ljusare i alla fall, men det är inte mycket. Jag ska se här vad som finns. Misks kanske? Nope. Vart fyller jag på vatten? För jag vill ju få det till att det ska vara på samma ställe där man fyller på mat. Alltså här. Det är inte det. Ska jag backa in den eller? Är det så någon som bara drygat mig och har sagt att de behöver vatten? De lär ju behöva det. Kör en liten rundtur här och se om jag blir nog klokare. Nej. Blir ingen klokare. De får vara utan vatten så länge tills ni svarar på min fråga hur man fyller på vattnet. Så gör vi så här så länge. Vi släpper på den där och sen så ska vi se. Där borta har vi dem. The machine. Och sen ska vi in lite snyggt här. Bam, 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 bam. Och sen ska vi ta bort ogräset. Så. Och så ska vi köra en unfold. Rup. Den här kommer ju kunna köra hela den här strippen direkt. Tror jag. Kanske inte. Det kanske är precis så den inte är tillräckligt bred. Den är ju väldigt bred. Förhoppningsvis kommer den här täcka hela nu. Eller missar den, missar den där lilla pluppen där och sin. Vänta, det är canola jag ser till och med. Det är väl. Det är väl inte ogräset jag ser. Det här gröna här är väl canola. Eller weeds. För annars hade det ju liksom det här försvunnit. Så det lär ju vara canola. Canola. Okej, jag kan väl vara snäll. Canola. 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 Kanauri, kanauri, kare. Jag fick förklarat att det enda som typ växer, fortsätter växa automatiskt efter man har harvat det är sugar canes och gräs. Tror jag var. Nu är det dag här.
springer runt i cirklar är vad vi gör idag. Blocked by an object. What are you blocked by? A car is right in front of me. Move. Kan ju inte bara ställa sig mitt i vägen sådär. Han är i alla fall snäll och stannar. Lastbilen. Han är säkert bond och själv. Han vet själv vilket helvete det här är. Förhoppningsvis startade jag cultivatorn på den här. Så att den planterar i alla fall. Jadda. Det gör den. Är det vad högt gräs det har blivit här? Kan jag typ klippa det? Nu är han klar. Då gör vi så här att vi fäller ihop den här. Unfold, eller fold heter det till och med. Så idag kommer vi inte tjäna någon pengar eftersom att vi måste fortsätta fixa på den där marken. Det var någon som skrev att jag skulle köra från kortsidorna eller från långsidorna, att det skulle gå snabbare. Men det är fortfarande lika mycket mark som måste harvas. Men ja, i och för sig, det blir inte lika många omtagningar för traktorn. Men vi kör så där idag. Och så nästa video lovar jag att jag kommer köra från kortsidorna. För det är väldigt många som har kommenterat där. Bara, kör från kortsidorna, varför kör du från långsidorna? Det tar mycket längre tid. Jag tycker inte att det borde ta mycket längre tid, men det enligt er så ska du ju göra det. Och så ska jag forska på hur man fyller på hönsens vatten. Och någon skrev att man kunde döpa om dem, men jag hittar ingenting om att döpa om någon. Oj. Nej. Tog jag bort då? Transport fee is applied. Ja, jo. Man kan öppna grinden. Hallå chickens. För där lär det ju vara vattnet ska vara. Det gick inte att fylla på vatten här. Var i hela friden ska det göras? Han arbetar på där och till nästa video så lovar jag att det där kommer vara klart. Lovar jag, så jag kommer köra lite off-cam för att få det här gjort. Jag ska kika. Finns det för kul? Så just nu är ju det enda inkomstkällan vi har är ju där vi odlar och kycklingarna. Men kycklingarna kan ju tydligen inte lägga ägg förrän de har vatten eller något. Och det gick inte att fylla på med den här. Den här kanske är till för typ kossor bara. Jag vet inte, jag har säkert gjort väldigt fel. Och ni är väldigt duktiga på att hjälpa mig. Så lägg gärna en kommentar om hur jag ger kycklingarna vatten. Vad ska jag använda? Och hur ska jag göra? Mat har de i alla fall. Det lär inte ta slut på sekunden precis. Ja, finns väl inte så mycket mer att göra idag. Det har varit en väldigt stressad video, men ni får i alla fall en video och jag hoppas att det gör er glada i alla fall. Om du gillar vad du såg i den här videon så får du inte glömma att gilla, dela, prenumerera och allt sånt där fränt. Skicka ner länkarna i beskrivningen också. Så hörs vi i nästa video. Tack och hej, lev på steg. Booyah! Ja, alltså. Bra fråga hur man ska göra allting. Det är så mycket man måste lära sig.